Ja, det Maria. Ja, vem ska jag börja prata? Ja, det brukar alltid vara du. Så, men... Jag tänkte jag höll mig idag. Ja, det gick bra. Jag kunde inte hålla mig för skratt. Ja, då är det dags för ett nytt avsnitt. Amen. Och det var lite varmare och skönare när vi spelade in det här avsnittet i somras. Det var en helt fantastisk helg vi hade i Västervik faktiskt. Ja, Sverige dansar. Mm. Och det var så himla roligt. Så nu ska vi drömma oss tillbaka lite när vi lyssnar på dagens avsnitt. Det är ett väldigt varmt avsnitt, men inte så varmt som det var då. Det var väldigt, väldigt varmt och skönt. Och nu sitter jag här och fryser om mina händer. Mm. Och vi har inte gjort så himla mycket dansrelaterat i veckan faktiskt. Vi har varit på en show på Lorensbergsteatern med Jonas Gardell. Och Björn Törnblom bland annat i ensemblen. Queen of fucking everything. Vi hade med oss barnen också. Ja. Nästan allihop och några extra. Precis. Och de tyckte den var jättebra. Mm, de och det tycker vi också. Ja, jättebra, precis. Verkligen sevärd. Och jag tror att det finns biljetter kvar. Den går ända fram till jul, tror jag. Ja, långt fram i december i alla fall. Så att, Lorensbergsteatern i Göteborg. Mycket, mycket sevärd. Precis. Och dagens gäst är alltså Stefan Petersson. Precis, och han är inte bara danslärare, han är också sångare faktiskt. Ja, han sjunger så grymt bra så att vi har till och med filmat honom på 30-årsjubileet med Donum Ferrum. Och det ligger ju på YouTube och vi har lagt länkar till det och till hans nya sida. Det är lite grann där, för det har dratt ut lite grann på tiden. Stefan har så många järn i elden, bland annat bygger han hus. Så han har inte hunnit göra färdigt sin sida förrän alldeles nyligen. Sin Facebook-sida pratar vi om då? Ja, Facebook-sida. För han håller ju danskurser. Mm. Och där kan man ju då anlita honom om man vill det. Eller se vad han har för sig den närmaste tiden. Och lyssna på honom när han spelar med sitt band. Precis. Och det bandet spelar ju då storbandsmusik. Ja, storbandsjazz. Eller på så här. Det är inte jazz utan det är gamla Frank Sinatra-låtar. Och det är så. Väldigt dansvänlig musik även det alltså. Mycket dansvänligt. Och han hade gjort en Spotify-lista som vi tänkte dela också. Mm. Med sån musik som de spelar i det bandet. Och som han gillar att ha kurs till. Ja, det är supermysigt. Ja, det är fantastiskt. Lite likt Tony Irvings musiksmak faktiskt. Ja, en del av dem har de gemensamt faktiskt. Mm. Det stämmer det. Mm. Men jag tycker att vi startar upp Stefan. Det gör vi absolut. Han är inte trögstartad. Nej, det är han inte. Och vi ska komma igång och träna den här veckan. Vi måste göra det. Ja, vi kanske till och med ska göra det ikväll. Eller tror du det? Vad är klockan? Ja, ja, men, men det hinner vi. Ja. Ja. Vi fixar det här och sen så syns vi på dansgolvet. Ja, det gör du och jag. Ja, men vi önskar er som vanligt en trevlig lyssning. Det gör vi. Hej. Ha det gott. Ha det, hejsan allihopa och hjärtligt välkomna till Danspassion. Jag och Maria är i Västervik. Fortfarande? Vi sitter i vår husvagn och vi har fått en ny gäst. En helt fantastisk gäst som vi faktiskt har varit på kurs hos. Ja. Och jag tror att det är fler gånger vi har planerat in att gå kurs för dig i helgen, för det är en dag imorgon med. Stefan Petersson, hjärtligt välkommen hit. Tack så mycket, hejsan. Vi har ju ett förflutet, du och jag. Tänk att vi har det. Nu är ni nyfiken. Ja. Ja, men vi går vidare med något annat nu. Känns intimt nästan. Ja, men det har vi. Ja, vi sågs för något år sedan är det nu i det här. Ja, för första gången. Och går vi tillbaks så är det 24 år sedan tror jag det. Eller, nej, 96-97 någonstans kanske jag slutade. Ja, 97 flyttade jag från Göteborg. Ja, och det var ungefär då jag slutade dansa. Var där just det. Också. Ja, så att, det är 20 år då, plus moms. Ja, tiden går. Och där var vi ju kompisar liksom i samma dansklubb i Göteborg. Ja, i Donum Ferrum där. Och så sprang vi på varandra för första gången på denna långa tid bara för något år sedan. Ja, ett år sedan ungefär. Ja, jättekul. Men du var mycket duktigare än mig redan då. Det har jag inget minne av. Du är så blygsam. Ja, just det. Han tävlade A-klass i bugg. Ja, det gjorde jag då. Ja, det stämmer. Ja, det var kul. Och nu är du ute och håller kurser och tävlar. Mm. Mm. Ja,
Sporadiskt. Alltså, sporadiskt tävlar eller sporadiskt håller kurser? Jag skulle säga både och egentligen faktiskt. Med kursverksamheten är det väl så att jag undervisar när någon till äventyrs ringer och frågar om jag kan komma till dem. Mm. Alltså jag anordnar inga egna evenemang eller någonting sånt. Även om tanken finns på det. Och med tävlandet så tävlar jag med min fru Sofia. Och det gör vi 3 gånger om året kanske sådär. Mm. Ja. Och så tränar ni jättemycket inför det varje gång? Ja, vi brukar få... vi kommer ju till tävlingen och så hinner vi dansa några låtar innan vi går in på golvet där. Men alltså vårat liv är väl sånt att vi har mycket att stå i och så vi dansar faktiskt aldrig med varandra annars. Nej. Mer än på tävling. Överhuvudtaget. Jag tar mig lyxen att gå ut och dansa socialt någon gång i månaden sådär. Men det gör inte Fia. Hon dansar egentligen bara med mig, bara på tävling. 3 gånger om året. Ja, alltså det är ju så, vi tycker att SM är en fantastiskt trevlig tillställning. Så därför vill vi vara med på den. Mm. Mest för att komma iväg och få en trevlig helg tillsammans. Och träffa goda vänner och för att se fantastisk dans. Och för att vara med på SM så måste man göra 2 tävlingar till. Oh. Och därav 3 tävlingar om året, inkluderat SM. Så blir det. Ja. Så blir det. Ja, det är okay. Jätteroligt. Så är det med tävlingsdelen. Men vi saknade er i år. Ja, det är sant. Vi hade planerat. Vi var bokade och alltså anmälde och så, men vi har inte tid helt enkelt just nu. Vi har lite mycket att styra med. Utanför dansen så driver jag ett eget företag där Fia, min fru, också jobbar och vi har 2 små barn, ja små, 7 och 13. Och så ska vi precis till att börja bygga hus nu också. Så att det vart helt enkelt för mycket. Vi hade jättegärna åkt men kunde tyvärr inte. Av tidsskäl helt enkelt. Så vi hoppas vi kunna komma tillbaka nästa år kanske. Ja, det kommer ju ett nytt SM. Mm. Ännu längre bort. Ja. Alltså, alldeles för långt bort. Är det längre bort? Örvik tror jag det var. Örvik? Ja, jag är inte helt säker. Men, nej, men du var långt norrut. Ja, men det gör ingenting. Man flyger upp några hotellnätter, god mat, gott att dricka. Och trevligt umgänge och så hem igen. Några minuter dans däremellan. Ja, i bästa fall, vad blir det? 3, 4 hit? 4 hit kanske, om man har tur. Ja. Gånger 1,5. Ja, men det blir en stunds dans. Ja, härligt. Ja, vad är det för företag du driver då? Är det någonting med dans? Nej, inte alls. Nej, halkade på ett bananskal in på kaminbranschen kan man säga. Så jag driver en affär i Mjölby där jag säljer braskaminer och skorstenar. Mm. En eldabutik. Mm. Är en del av en kedja som finns rikstäckande i Sverige kan man säga. Mm. Och den har jag drivit sedan 2010. Så där jobbar jag och Fia. Sköter den och så har vi några montörer som är ute och installerar det som jag förhoppningsvis säljer och också i butiken. Ja, så är det. Ja. Har du fått dina barn att dansa också? Mm. Nej, det har jag inte. Det har de fixat själva. Ja. Så vi har inte på något sätt drivit på dem att de ska göra. Och de... Yngsta dottern Alice vill säkert jättegärna, hon vill egentligen komma upp och dansa med mig någon dag här och ha en uppvisning med mig. Och visa att hon kan dansa bugg. Hon är 7. Så det tycker hon är roligt. Min större dotter Alice, eller Alma, tycker att det är jätteroligt att dansa också, men dansar hellre, alltså inte pardans, utan jazz och street och sånt där. Det har hon hållit på med som hon var liten. Hon tycker det är jättekul. Så båda gillar dans, men de har ändå inte hamnat i buggträsket, om man kan kalla det så. Sådär. Nej, men alltså dansen har gett mig otroligt mycket egentligen i livet på många sätt. Så att jag önskar ju för deras skull att de kan hitta glädjen i pardans. Så det hoppas jag verkligen. Mm. Men det får komma från dem själva. Och vad är det du gör här på Sverige Dansar? Vad är det du har för fokus på dina kurser? Ja, Torgny Lindbäck som ni har haft här tidigare är ju en gammal bekant till mig från tiden i Stockholm. Och vi har pratat tidigare om att jag skulle komma hit och undervisa. Jag har inte haft möjlighet att göra det, men i år gick det. Så jag har 11 workshops på den här. 11? Ja, 11 workshops. På 3 dagar? På 3 dagar, ja. Ja, men det tycker jag är okej. Okay. Det var 3 igår, 3 dagar och så är det 5 imorgon. Så imorgon blir en lång dag, men det är ju så roligt, va? Det är ju så himla kul. Jag har inga problem med det. Så bara fyll på vattenflaskan så funkar det. Det är jätteroligt.
Jag ska hålla kurser i bugg och foxtrot på lite olika nivåer och med lite olika inriktning. Försöka kanske entusiasmera mer ett dansant beteende än att man bara mekaniskt går och vevar runt på ett eller annat sätt och sådär. Det är på olika kunskapsnivåer. Och sen så är väl tanken också att vi ska jobba lite med någonting som socialt har blivit en ganska stor grej. Att man mixar bugg och foxtrot i samma låt och så. Så det ska vi göra. Kommer ett par kurser på det imorgon. Och det vet jag någon som gillar. Ja, alltså... Någon som till och med är föregångare, tror jag. Mm. Alltså jag har ju gjort det i 15 års tid. Och jag vet att när jag började med det så såg jag ingen annan göra med det. Och jag gjorde det bara därför att det bara hände och blev. Och så kom jag på att det här var ett jättetrevligt sätt att dansa socialt. Och om man inte är låst till ett specifikt rytmiskt beteende i en låt så, som man inte är egentligen i socialdans, så finns det inga regler. Då kan man göra som man vill. Kan du förklara hur man blandar rent tekniskt? Eller kan du förklara? Ja, kan du för, du är klart att du kan visa, men det är lite svårt i podden. Kan du nörda in lite på det? Ja, precis. Hur? Ja, men vi har gott om minneskort kvar här. Det är bara att köra. Ja. Nej, men alltså, egentligen kan man väl säga så här. Normalt sett när det dansas socialt ute så dansar man bugg eller vad vi kallar för foxtrot då. Och bara, det är ju två olika rytmiska karaktärer, rytmiska beteenden som man har. Och det handlar väl egentligen om att så att säga, kommunicera med sin partner på ett sätt så att om jag som förare för min partner så att hon kan känna att nu bryter vi liksom det rytmiska mönstret. Och så från att gå till att trampa på varje taktslag exempelvis så går vi ner och trampar på varannat eller vi stannar upp och så byter vi från, kallar det buggrytmik till foxtrotrytmik exempelvis. Och så det som styr när och hur man bryter och mellan olika mönster och så är ju uppfattningen man har för musiken. Och då blir det ju på ett helt annat sätt musikanpassat. Och ja, det är skönt. Det är bra. Det funkar. Det är kanon. Alltså det har blivit ett sätt för mig att dansa så till en grad så att på tävlingsgolvet med min fru Fia så har det ju hänt att jag har bromsat ner henne och satt henne i halvtakt på tävlingsgolvet. Och det är kanske inte det bästa. Ja, då har jag fått liksom en nyp i armen eller någonting sådär att det där får du lägga av med. Men du, musiken sa till dig att här hade det passat ja, bra. Ja, jag tyckte det passade bra just det här lite i musiken. Här liksom gick det ner i intensitet och här vart lite en softare känsla och då tyckte jag att ja, men det kändes naturligt så då jag tänkte ju inte så mycket, jag gjorde ju bara och då blev det så. Och då men det gick bra. Då är tanken att den här filosofin att man kan använda den på socialgolvet när musiken, platsen ger möjlighet att ändra fram och tillbaka till fox och till bugg eller vad det nu kan kallas däremellan. Ja, nej, alltså, ja men så är det väl. Folk dansar redan fox och bugg. Både foxtrot och bugg till samma musik som det är idag. Mm. Alltså, en del dansar fox och en del dansar bugg. Så varför skulle man inte kunna göra båda sakerna? Utrymmet är ju egentligen inte ett problem. Det är snarare så att om man har möjlighet att växla mellan de här olika sätten att röra sig på golvet så är det en fördel för att kunna ta sig och hitta utrymme på golvet. Rent rytmiskt och tekniskt, om man lär sig att kommunicera dansparet på ett sånt sätt så att man kan hantera det här, så bidrar ju bara det till att man kan dansa mera musikanpassat. Mm. Om man tittar på ett socialgolv idag så tycker jag att det finns, man ser att det är mer och mer dansare ute som börjar göra det här och som försöker göra det här och ge sig på det här. Och det finns, när jag är ute och undervisar så finns det många som frågar efter det också och tycker att det där skulle vi vilja lära oss mer om. Kan du visa? Sen är det ju inte sån typ av foxtrot som typ gnuss utan en mer öppen fattning, eller? Ja, alltså det kan väl vara både och. Jag tror att det kanske är mera jag som person eller jag som dansare som när jag dansar foxtrot så gnussar jag inte. Okay. Det är bara mitt sätt att utföra det så att säga, men det finns väl egentligen inget tekniskt hinder för att göra det. Jag är väl lite old school så där och lite konservativ med sätt att dansa foxtrot så att jag då är vi två eller tre. Nej, så det där med gnuss ligger inte så mycket för mig. Nej. Så jag håller mig kanske lite mer traditionell i foxen där då. Men du gör lite mer figurer, lite mer turer när du dansar foxbugg.
Ja, alltså med Fox... Ja, jag vet, jag skulle nog säga att jag mer använder mig av rytmiska variationer. Och att man försöker att förändra energin i kontakten, i för- och följarmomentet. Jag fick en jättefin... vad heter det? En jättefin komplimang. Ja, det var ovanligt, jag förstod det, så du kommer ihåg det. Ja, precis. Jag fick en jättefin komplimang när jag var ute och dansade senast. Och det var en tjej som jag dansade med som sa att du dansar som musikaliskt, som. Och det är ju en fantastisk komplimang. Ja. För då känns det som att ja, men då betyder det väl ändå att man på något sätt rör sig i förhållande till musiken. Det var jätteroligt att få höra det. På kursen vi just var på, ja, så berättade du bland annat att du hade varit med när dansstilen tryck och dra, nej, typ uppfanns. Åh, oh, hej. Åh, oh, hej. Så var det. Ja, berätta. Ja, just det. Ja. Ja, alltså, den som är pappa till det som idag kallas Åh, oh, hej, är ju en kille som heter Mika Brobeck. En duktig och väldigt kunnig danslärare och dansinstruktör, och som även är domare i tävlingsdansen. Och för ganska många år sedan så jobbade jag tillsammans med Mikael. Jag var en av många instruktörer på det läger som han drev. Här i Västervik faktiskt var det. Och vi satt en kväll där, alla instruktörer, efter dagens slut, som vi brukade göra på kvällarna när vi samlade för att diskutera hur dagens kurs hade gått och sådär. Och då berättade Micke att han hade kommit på ett nytt sätt, en ny pedagogik för att skapa utrymme för tjejen att agera mera dansant. Och då sa han, amen, oh hej. Oh hej, låter bra. För att om man tänker att man liksom ska visa tjejen att man är på väg att föra åt något håll, så kan man ladda och så tänker man, åh, hej, och så kommer den där förningspunkten så. Och en jättegod tanke och ett jättebra syfte. Och på något sätt för mig, så som jag har uppfattat det hela, så var det där det startade. Och det finns ju, jag har uppfattat det lite som att det är att många tror att det finns en Åh, hej-bugg. Och som jag tänker så finns det ingen Åh, hej-bugg, utan Åh, hej är en pedagogisk väg för att få en bra dans. Det är, ett annat sätt att göra det bara. Jag tror att många har kanske en missuppfattning därom. För om man tittar på de som är de bästa på det, så att säga, så skulle jag säga att det är Benjamin och Angelica, som har vunnit SM flera gånger och som, jag vet inte hur många SM-finaler i rad de har haft och hur många SM-guld de har vunnit. De är ju fantastiskt duktiga. Men om man tittar på hur de dansar idag, så ser du ingenting av den Åh, hej-teknik som många säger sig använda. Och vad är Åh, hej då? För de som inte vet, är det inte ens dansar bugg? Alltså, men för mig är Åh, hej... Ja, men hur förklarar man Åh, hej? Ja. Vad är det för något? Liksom? Ett sätt att kommunicera i paret mellan kille och tjej, eller mellan förare och följare, där syftet med pedagogiken är egentligen bara att man ska ge varandra utrymme för att ha ett dansant agerande. Om man håller hårt i varandra med någon slags dragförning och är spända i armarna, och blir det lätt att man låser möjligheten att ha ett dansant agerande i sin kropp när man dansar, när man rör sig över golvet. Och det var väl egentligen det på något sätt som var grundtanken, tror jag, också för Micke när han kom på den här pedagogiken, det här sättet att föra och ha kontakt och kommunikation i paret. Och så är det så det har blivit. Men återigen, tittar man på de allra främsta och tittar på SM-finalen och de som man vet är utvecklade med hej-tekniken, så ser du ingen speciell Åh, hej-bugg. Och jag menar med det är att det finns ingen Åh, hej-bugg. Det är en väg för att komma fram till ett dansant mål. Liksom. Det är så jag ser det. Och jag går en annan väg. Men, och vilken är din väg? Alltså, ni har gått ett par kurser för mig. Mm. Ja. Mm. Ja. Mm. Men det är du som är gäst, det är du som ska förklara dig. Ja, och det är så svårt att gå in i... Du har några speciella saker som du tycker är viktigt i dansen. Ja. Mm. Och jag tror inte att det särskiljer sig. Och här kanske är det bättre att... Det här skulle egentligen ni svara på, eftersom ni har gått kurs. Er uppfattning om hur det är. Men min tanke är att om...
om man alltså inför då full pardans har en vad ska vi säga, en kommunikation och en känsla av att man hela tiden rör sig tillsammans. Tänk åt som man, samma håll till ja, och med. Ja, alltså som när du dansar foxtrot. Mm. När om killen går framåt, då går tjejen bakåt. Om tjejen går framåt, så går killen bakåt. Alltså en känsla av att man rör sig tillsammans över golvet. Och sen kan man alltid bryta ett mönster för att skapa variation i paret och över golvet och i figurer och så. Men en grundkänsla är där för mig. Och det gör ju, kan jag säga också, att det blir väldigt mycket lättare att växla mellan bugg och foxtrot om man liksom hela tiden har den tanken och känslan att om jag rör mig framåt så kommer min partner att hänga med och röra sig bakåt. Och precis som man gör i foxtrot, så då funkar det väldigt bra att använda den tanken även om man dansar bugg. Mm. Och det är så jag ser på det. Men jag tror också att det är jätteviktigt att tänka tanken att, och det är någonting jag försöker att trycka på, att tjejen och killen var för sig är väldigt starka i sin egen kropp och i sin egen position och har ett starkt ansvar, en stark kontroll över sin rytmik och sin balans och sin rörelse och så. För det tror jag är ett absolut måste för att det ska fungera i nästa moment, det vill säga när vi tar tag i varandra och flyttar varandra. Och kan göra det på ett sätt så att vi inte försvårar möjligheten för varandra att ha ett dansant agerande inom ramen för förra följa momentet. Nu vart det väldigt många ord på kort tid. Mm. Fast det lät som att det där borde funka för alla förda pardanser. Inte bara för foxtrot eller bugg. Ja, det tror jag. Alltså, och jag säger tror jag, för jag har inte pysslat med så många pardanser. Jag har testat boogie, jag har testat lindy. Jag gick i och för sig en nybörjarkurs i salsa i Göteborg för 100 år sedan. Men ja, absolut. Absolut är det så. Alltså, jag vet att när jag och min dåvarande danspartner flyttade till Stockholm och hamnade i Ebba dansklubb där vi var det enda buggparet, och de andra som dansade där var rockpar, boogie-woogie-par och lindypar och sådär. Och den teknik som vi lärde oss då och som på något sätt egentligen är något mantra för mig som jag bär med mig fortfarande idag är ju teknik som kommer från deras danser, från lindy och från boogie. Det finns ett par jätteduktiga dansare och instruktörer som heter Hasse och Marin Mattsson. Och de var ett av de här gängen som dansade i Ebba dansklubb när vi kom dit. Och de startade ett dansläger i början på 2000-talet. Och det är väl det som på något sätt var starten kanske för någonting som heter Snowball som går varje år nu i Stockholm, ett stort event. Och då sa Marie till mig och min danspartner att det är klart ni ska vara med på lindyläger. Och vi sa att vi kan ju inte dansa lindy. Nej, men det är föra följa teknik som precis allt annat. Det är ingen skillnad. Det är bara lite skillnad i stegrytmik och karaktär och sånt där. Men allt annat är precis likadant. Så vi som buggare hamnar på det här lindylägret tillsammans med alltså lindydansare. Och det funkar klockrent. Så, ja. Jag tror det funkar i andra danser också då. Så kan vi säga. Det tror jag. Ja, vi provade lindy häromdagen. Eller igår var det väl? Mm. Kul va? Jättekul. Ja, jag vill ju prova det. Kändes lite alltså mer liksom avslappnat på något. Ja, ja. Nej, jag skulle bara gärna roligt liksom, ja. Inte tillåtande. Ja, som Charlotte Wacki säger också då när hon är i kursen att om ni gör på något annat sätt än vad vi säger nu så är det inte fel, det är bara en variation. Mm. För att, ja, det var en skön inställning. Ja, hon har en jätteskön inställning där tycker jag. Jag gillar det. Så det var liksom dansa, gör det bara i takt, någorlunda takt med musiken och sen så blir det liksom, ja, det blir bra sen. Det, jag tror det handlar jättemycket om alltså den mentala inställningen, alltså hur tänker du när du börjar röra och dansa dig? Vi hade en kurs bara för en liten stund sen som ni tittade på, tror jag. Ja, ni var ju med på den förresten. Ja. Väldigt deltagande var jag. Ja, det var det. Ja, vi pratade om, ja, just det. Ja, det var två kurser efter varandra. Men den sista kursen som handlar mycket om att dansa bugg. Och jag tror att det handlar mycket om att man själv, i sig själv som individ, känner att man vill röra sig rytmiskt i musiken. Och jag tror att det är mycket viktigare än att man jobbar med ett mekaniskt mönster där på något sätt dras lite och rycka runt i figurer och trycka ifrån och dra in och sånt. Att,
Alltså det blir inte bra dans. Det är inte per definition dans att få en tjej att rotera. Utan dansen kommer ju att man rör sig rytmiskt. Mm. Och då tror jag att det är viktigare att man jobbar med den individuella och den gemensamma rytmiken. Och sen får liksom figurer och rörelser och sånt komma efter. Och liksom hamna som en följd av vårt rytmiska beteende. Flera av de tjejerna som jag dansade med på kursen nu, de säger att den här dansstilen är jag inte van vid, för jag dansar någon annan. Mm. Och då så jag sa, ja men det spelar ingen roll, dansa som du brukar göra, så är det mitt problem resten. Ja, jättebra. men hur ska man, det som du sa tidigare med ohej-buggen, att det är liksom inte en annan bugg utan Nej. Det är bara en annan väg. Hur ska man få folk att förstå att även om jag dansar ohej, eller om jag dansar tryck och dra, eller om jag dansar rundbugg, eller om jag dansar vad det nu är för bugg, köksbugg, så är det ju inte, det är ju inget problem egentligen att dansa med någon som dansar en annan stil. Nej, det ser jag absolut inte. Min syn på det hela är att alltså, om man lär sig att jobba med en god grundteknik, och den grundtekniken för mig är densamma oavsett vad du håller på med, om du dansar bugg, lindy, boogie eller vad det än är, och det är precis just det som jag försökte beskriva tidigare. Om jag står jag rakt upp och ner, har jag liksom kontroll på min balans och min rytmik och min kontaktyta med min partner, alltså mitt dansutrymme, min frame och alla såna här begrepp som man använder. Men har jag koll på de delarna i mig själv, så är det en grund, en bas att stå på. Vad vi många gånger kallar för basics, så att säga. Det är det vi utgår ifrån. Har vi koll på det, så spelar det ingen roll vilken stil jag lägger ovanpå det här. Det är fullständigt oväsentligt. Mm. Och det spelar ingen roll om man dansar med bounce eller om man dansar flat, om man dansar högt eller lågt, om man dansar mycket höfter eller inte. Det har i sak ingen betydelse. Alltså det är ju det individuella agerandet som du lägger ovanpå din bas. Men har du en stadig grund att stå på, du har kontroll på de här basgrejerna för att följa momentet, den inre rytmiken och den inre balansen och kroppskontrollen. Stilen är fullständigt oväsentlig. Gå i takt. Tack det, för att tala svenska. Skitbra. Det är jättebra om vi gör gärna rätt takt också då, inte baktakt. Nej, just det. Även om man går bak så ska man inte gå baktakt. Nej, just det. Så vad är baktakt? Om man tittar på bugg så säger man att tjejen ska trampa med höger fot på 1, 3, 5, 7 i musiken, om man så säger. Och med vänster fot på 2, 4, 6, 8. Om tjejen vänder på den och gör åt andra hållet och sätter vänster fot på 1, så blir det fel. Då är det baktakt. Så grundbeteende kan man säga i bugg är ju att tjejen ska trampa på varje taktslag med höger fot på 1, med vänster slag på 2, med vänster fot på 2. Och så finns det, kan man göra variationer därom. Och det finns massor saker man kan göra. Men om jag inte är helt fel ute nu, om man tittar på reglementet, som jag var länge sedan jag läste. Men vänster fot måste vara i golvet när tvåan slår. Och sen kan höger fot fladdra fritt däremellan, så att säga. Men det ska vara annat steg. Men vänster fot måste vara i. Sen kan man hesitera, synkopera och grejer. Men vänster fot måste vara i när tvåan slår. Mm. Sen har vi ju något som vi har haft lite problem med och lite prat om när det gäller vår bugg. Ja. Och det är det här med puls. Ja. Hur tänker du kring puls? Ja, nu är jag rätt person att fråga. Ja, för vår del tror jag att du är det. För, svara nu rätt. Jag tror att det finns jättemånga som är ganska överens om att jag inte har någon puls alls. Ja. Det gillar vi hos dig. Ja, okay. Okay. En av sakerna. Nej, och även delar av den svenska domarkåren är överens om att jag inte har någon puls. Fast det går ju ganska bra ändå, så att... Ja, alltså resultatmässigt så brukar det gå ganska bra för oss på tävling. Ja, det gör det. Mm. Jag tycker så här, att ett dansant och rytmiskt beteende kommer inte av att man studsar upp och ner, grovt uttryckt, att man har ett bounce, där man har en gungande rörelse upp och ner i golvet. Det är ett sätt att skapa ett rytmiskt beteende, men det är absolut inte det enda. Däremot så kan jag tänka kanske att det är
ett inte särskilt komplicerat sätt att få ett rytmiskt beteende. Alltså att bara gunga upp och ner. Men jag tror att min känsla är i alla fall att du kan även få ett rytmiskt beteende och få en pulskänsla och en känsla av svängdans även om du jobbar den i sidled och flat ut med golvet. Så och där är väl mera jag kanske. Så. Och sen en del uppskattar det och en del gör det inte. Så är det. Men det är alltså inte nödvändigt enligt ditt sätt att se det att ha puls upp och ner. Nej, alltså. Nej, absolut inte. Nej, verkligen inte. Och uppenbarligen inte inom, enligt domarna heller då eftersom det går bra för dig och Fia. Ja, ibland gör det och ja. Så är det ju. Ja. Så är det. Ja, absolut. Nej, jag tror att man kan se förbi bara det. Det finns en annan del, återigen, det var länge sedan jag läste domarkompendiet och så de grejerna när det gäller tävlingsdans. Men det finns en annan grej som är viktig också där, bortsett från puls och sväng, och det är att det ska finnas tydliga dansanta inbromsningar. Och de kan man ju definitivt skapa utan att ha ett studs upp och ner. Och jag tror att om man jobbar med tydliga dansanta inbromsningar så tror jag att det bidrar till att man får en skön svängig känsla i dansen. Det tror jag. Och framförallt om man gör det gemensamt i paret. Alltså att paret i sin helhet rör sig gemensamt över golvet och skapar den här, ska vi säga då, pulskänslan i sidled snarare den här svängiga känslan. Så tror jag det. Snarare än att om man rör sig lite olika i paret och jobbar mer individuellt. Hur är det socialt med de där olika stilarna? Spelar det någon roll om tjejen dansar flat socialt och killen dansar med mer puls? När jag går ut och dansar socialt så för mig har det ingen som helst betydelse. Nej. Absolut inte. Men det funkar lika bra att dansa en av varje stil? Ja, absolut. Ja, självklart. Det har inget... Alltså om jag väljer att lägga gung i knäna eller inte så säger jag, det har ju ingen, tycker jag, ska inte ha någon som helst betydelse för min eller min partners förmåga att förhålla sig till förra följamomentet. Alltså absolut inte. Mm. Återigen, alltså de här bitarna är ju, det handlar ju återigen om grundteknik så att säga. Och sen lägger man ju vilken stil och vilken karaktär man vill ovanpå det. Men det ska ju inte hindra oss från att kunna dansa och ha kul tillsammans. Och att det ska funka i förra följamomentet. Absolut inte. Du har ju tävlat en del för innan din fru också. Ja. Och det har ju gått ganska bra. Ja, det började nådens år 93 kanske. Jag kom in i Donner Ferrum i klubben i Göteborg före dig, va? Tror jag. Ja. Ja. Jag kom in som medlem 83 tror jag. 1990. Mm. Ja. De ska ha jubileum i år eller vad är det? Ja, jag hoppas jag kan komma dit. Jag har faktiskt äran av att jag blev ju hedersmedlem i föreningen vid 20-årsjubileet. Aha. Så jag hoppas jag kan ta mig dit. Om tid ges. Vi får se hur det går med husbygget. Ja, just det. Ja. Men jag började dansa då. Det var klubbens tränare som tyckte att du borde tävlingsdans. Och så knuffade han ihop mig med en tjej och sa ni ska börja tävlingsdans. Och så gjorde vi det. Jag tror vi gjorde tre tävlingar. Och sen flyttade om till Jönköping så fick jag hitta en ny. Det var för övrigt den tjejen jag dansade med, Jeanette Lindvall. Vi hade ju himla kul. Alltså, det var ju fantastiskt roligt. Jag tror vi gjorde tre tävlingar. Och jag vet inte om vi kom på pallen på alla tre, men det gick bra i alla fall. Det var jätteroligt. I D-klass hette det ju då på den tiden. Ja. Men så flyttade hon till Jönköping. Himla kul för övrigt. Hon är här och dansar på de här kurserna. Asså. Ja, det är ju så himla roligt att träffa henne. Nej, och därefter träffade jag en annan tjej som hade dansat B-klass. Och det var ju för en annan som hade dansat D, det var ju jättestort. Hon var ju någon slags proffs-superstjärna. Marlene Karlsson hette hon. Och hon och jag började dansa tillsammans. Och det gick väldigt bra för oss. Vi började dansa i C-klass och vi var uppe i A-klass tror jag, på 7 tävlingar. Eller någonting sånt där. Det bara rasslade till och så var vi där. Och så, det var kul. Det var kul. Det var jätteroligt. Och sen så tröttnade du på Göteborg? Ja, Marlene och jag slutade tävla och så började jag dansa med en annan tjej där nere sen, Eva-Lena Johansson hette hon. Ja, ni tävlade ihop också. Ja, men det gjorde vi. Ja, så vi körde ett par år eller något år sådär. Men sen flyttade jag från Göteborg till Malmö. Träffade en tjej. Som dansade. Hon dansade också A-klass med en annan kille.
Men vi fick ihop det, så hon flyttade till mig i Malmö och så började vi dansa där. Och när vi ändå var där och inte hade något för oss så startade vi en dansförening där nere också. Som heter? Öresunds dansförening. Mm. Och som lever i högönslig välmåga. Om jag inte, ja, vi har faktiskt varit där nere på kurs. Ja. Ja. Grym lokal och jättetrevligt. Riktigt god stämning. Man blir väldigt omhändertagen när man har vad roligt att höra. Det är roligt att höra att de sköter sig. Ja, de sköter sig väl. Jag har inte träffat dem på jättelänge. Men jättekul. Det var kul att starta den föreningen. Och det var roligt att få igång kursverksamheten nere. Och sen flyttade till Stockholm. Och min dåvarande sambo och danspartner, Jana Sondell. Vi fortsatte att tävla och vi kom till Ebba Dansklubb. Och där började vi tävla, träna för dem och tävla. Och så gick det bra där också, kan man säga. Det var där ni var enda buggparet? Eller tävlingsbuggparet? Det var jag tror att överhuvudtaget i Danssverige på BRR-sidan så var det nog en väldigt, väldigt speciell miljö som jag har. Alltså jag kan ju fortfarande prata om den och ha varma känslor i kroppen. Det var helt fantastiskt. Vi kom till Ebba Dansklubb och det var ingen som buggade. De hade inga tävlingsbuggare där. Det sista paret hade lämnat säsongen innan. Så där fanns lindydansare och där fanns boogiedansare och det fanns rockdansare. Och så fanns det vi som kom in där och där står de med öppna armar och vi tyckte att det var ju så häftigt och välkomnande så att vi var ju tvungna bara att komma in i Ebba. De hade ett träningskoncept som innebar att alla oavsett disciplin dansade tillsammans i samma träningslokal till samma musik. Och ibland så satte tränaren på musik och sa han, ja, nu får ni buggare, ni får leva med att nu går det lite snabbt för nu ska rockarna köra. Och så gick det som satan i 200 tempo. Och så ska lindyhopparna köra högt tempo, 220 tempo. Och så ska buggarna ner, ja, men då får ni andra stå över. Va? Och alla hjälpte varandra, alla stöttade varandra. Och det var en helt fantastisk miljö. Och ibland så träffade jag de här gamla träningskompisarna som vi hade då. Och vi pratar fortfarande om just den här fantastiska tiden som var där 2001, 2002, 2003. Det var helt magiskt. Vad var det som gjorde att just de hade den här familjära, goa stämningen? Jag tror att mycket kom nog av deras tränare, eller våran tränare som vi hade då. Det var Christer Isberg, hette han. En duktig dansare som har vunnit SM i alla discipliner utom bugg, tror jag. Det kan ju bero på att han inte tävlar i bugg. Ja, det var nog så. Christer och hans fru Ann Isberg. Men jag tror precis lika mycket som att han var en väldigt duktig tränare så berodde det på individerna som var där, personerna som sådana. Några av dem som är med och som kanske också har blivit väldigt tongivande i Danssverige både nu och förr är ju Torgny Lindbäck som ni har haft här tidigare. Mm. Och han är här idag. Han är här idag. Han är ju den som har fått mig hit. Just det, han lurat hit dig. Otroligt duktig. Ambitiös och kunnig dansare. Mm. Och skön kille. Och sen har vi, där hade vi också ett annat par som jag inte tror ni haft i podden, men Hasso Marie Nonfeldt. Nej, men vi har pratat med dem. Mattsson. Ja, men okay. Hon blev precis nybliven mamma när vi fick tag på henne. När de har vant sig lite. Ja, det är deras andra barn nu. Ja, det är jätteroligt att de har. Så då vill de gärna vara med också. Fantastiskt. Och de var där. Henke och Jojo Stillman som ni har haft här också för inte så länge sedan. De var med i det här gänget. Andreas Berg och Jessica Lennartsson som har vunnit VM i boogie 3 gånger. De har ju slutat dansa några år sedan. Jessica är fortfarande ute och undervisar ibland. Alltså det var ju, och det var flera andra jätteduktiga dansare också. Vi hade ett annat buggpar som kom in till oss sen också. Sofie Stangmo och Robert Jonsson som vann VM i bugg. De var där också. Det var ett otroligt bra gäng. Alltså. Så vi kom ju in som buggare till på något sätt absoluta Sverige-eliten och till och med världseliten. Det var en otroligt häftig miljö. Och det var ju någonting som inte vi var vana vid. Eller, vi tränade ju bugg. Va? Och det gjorde vi med andra buggare till buggmusik, alltså dansbandsmusik i lagom tempo. Sådär. Nu fick vi börja dansa bugg och träna bugg istället till rockmusik och lindemusik och boogiemusik. Och så dessutom med de här otroligt duktiga, kompetenta och fantastiska människorna. Så för oss var det ju ett
jättelyft. Det... Är det ett bra koncept annars, tror du? Jag har aldrig sett det någon annanstans. Men om man tittar på hur det gick för Ebba Dansklubb, jag kommer, alltså när vi tävlar lag-SM där, så är det ju svaret ja. jag kommer ihåg ett lag-SM som vi hade under den perioden, och vi ställde upp med två lag. Det ena laget hade vi fem par i, och det andra laget hade vi tre par i. Vi tänkte vi skulle satsa hårt på ett lag. Och det laget med fem par i, och fem discipliner således då, vann lag-SM. Det andra laget som bara hade tre i ställde bara upp i tre discipliner, men ändå kom det laget trea på lag-SM. Så vi kom ett av trea. Så ja, jag tror definitivt att det är vinnande koncept som jag tror att andra klubbar också skulle prova att testa. För jag vet vissa klubbar, de delar upp att, ja, nu finns det ju olika klasser som inte alls är jämförelsevis med det som var på den tiden. Mm. Men de har delat upp R-klass och nationell klass då istället. Mm. Istället för att köra tillsammans. Mm. Nu vet inte jag vilket som kan vara bäst eller sämst, eller om det är utav enbart utrymmesskäl. Men har du någon åsikt om det, så kan jag komma med min åsikt sen. Ja. Alltså, nej, det är svårt att säga. Jag tror att då pratar man kanske också olika nivåer av kunskap och möjlighet att ta till sig information och möjlighet att lära sig tekniska moment som kanske skiljer sig, att det är så stor skillnad på kunskapsnivåerna. Så att det blir för svårt för den ena gruppen och kanske rent av bromsande för den andra gruppen. Jag tror att det är jättebra att blanda disciplinerna, absolut. Hur det är att blanda D-klass med A-klass, om man pratar gammalt språk. Ja, R-klass med A-klass. Ja, jag vet inte. Alltså om man ser det stort, så måste det naturligtvis vara otroligt inspirerande och roligt för de som inte har kommit så långt i sin utveckling, och titta på de som är svenska mästare eller alltså jobbar i absolut högsta klassen. Det måste det vara. Och om man kan skapa en miljö, en träningsmiljö i det gänget som gör att det inte känns skrämmande för dem att vara i samma lokal som de här otroligt duktiga paren, utan snarare upplyftande och medryckande, så är det positivt. För jag är övertygad om att även de som inte är så duktiga, alltså R-klassar om man så säger, kan bidra väldigt mycket för de som ligger i A-klass. Med, även om det inte handlar om kommentarer och feedback på de svåra tekniska detaljerna, så väl om hur man uppfattar deras dans och hur man uppfattar deras uttryck och sånt där. Och det är ju precis lika viktigt, eftersom det trots allt är tävlingsdans vi pratar om, inte socialdans. Mm, mm. Så, och tävlingsdans handlar ju om andras uppfattning om det de gör när de tittar. Så att det tror jag, tänker jag. Ja, det borde kunna funka. Men det vill till att få till den miljön och känslan i gruppen. Mm. Alltså gruppdynamiken blir jätteviktig då. Det här med att då dansa bugg till annan typ av musik är ju något som du har behållit, kan man säga då. Eller det kanske du höll på med innan också. I allra högsta grad så är det så. Jag har ju mina, alltså när jag undervisar så har jag mina spellistor som alla andra instruktörer har. Och jag har en spellista med dansbandsmusik också. Som inte alls är som alla andra instruktörers spellistor, kan vi ju lägga till då. Jaha, okay. Den som du brukar använda, ja. Ja, precis. Ja, okay. Men den med dansband har vi inte hört någon gång. Nej, den kursen har vi missat. Ja, okay. Nej, den används väldigt sällan. Men med det sagt, det finns dansbandsmusik som jag tycker har bra skönt sväng och sådär. Men nej, jag dansar hellre till annan musik, eller undervisar till annan musik. Alltså jag dansar ju till moderna dansband ute, men det finns ju annat som svänger mer, tycker jag, och då väljer jag att spela den jag undervisar. Det roligt är att om jag till äventyrs någon gång skulle få någon form av positiv feedback för mina kurser och när jag undervisar, så är det väldigt många faktiskt som säger att de tycker att musiken är jättebra. Många vill ha spellistan och vill att jag ska dela den och sådär. För mig så spelar det så stor roll vad det är för musik. Det kan vara rock, pop, schlager, country, jazz, swing. Det kan vara vad som helst. För mig handlar det om att det ska vara
det ska vara ett bra tempo i förhållande till vad man ska pyssla med. Och sen ska det bara vara ett jäkla gung och ett jäkla sväng. Alltså. Det ska bara vara skönt. Så. Har du den musiken för att du gillar den eller för att man ska lära sig dansa till olika typer av musik? Alltså, jag är ju jättesjälvisk, det är bara för jag gillar den själv. Ja, en orsak så god som någon. Ja, men så, alltså, det är ju så, när jag hör en låt någonstans och jag tycker, gud vilken skön låt, då droppar jag ner den i min spellista. Mm. Och så hamnar den där. Sen om jag har ett antal 100 låtar eller 1000 låtar, så finns det ju vissa låtar som jag kan plocka ut, för jag tycker att den här passar bra till specifika moment, så att säga. Alltså rent pedagogiskt då. Mm. Så. Men ja. Hur kom du in på att börja hålla lektioner? Dansklubben Donne Ferrum. Ja. Återigen. Ja. Ja. Mm. Redan då alltså. Ja, ja, fast han var ju instruktör även för mig på den tiden. Jaha. Ja, ja, inte fan hjälpte det, men... Jo, på den tiden gick det ganska bra faktiskt. Det är jättebra. Ja, det är fel alltså. Nej, jag sa inte att det är andra regler nu. De bedömer helt andra saker. Ja, nej, det där reder vi ut vid tillfällen. Alltså, nej, det är inga som helst problem med eran. Jag lyssnar på eran podd. Och ni pratar hela tiden om att nej, vi kommer sist på tävling och vi får femma och det går inget bra alls. Jag är övertygad om att det kommer att funka kanonbra för er. Ja, vi ska bara träna lite. Ja, vi måste träna på rätt saker. Ja, men jag precis träna på rätt saker. Ja. Ja, det tror jag. Ja, men nej, ni är så dansanta, ni är jätteduktiga. Vi kommer hem till dig någon dag, tror jag. Ja, ja, ni är välkomna. Ja, ringer hemma. Han är och bygger hus. Ja. Men frågan var... Det här var ett sidospår. Ja, det fick jag med den. Ja. Hur kommer det sig att du började hålla kurser? Ja, nej, men det var så. Alltså, i dansklubben Donne Ferrum så sa de, vi behöver instruktörer. Och jag tyckte att, men varför inte? Jag har aldrig haft kurs, så det kan vara kul att lära sig att göra det. Och då skickar de iväg mig. Alltså, Donne Ferrum skickar iväg mig på en kursledarutbildning. Och det var då förresten jag träffade Mikael Brobäck, som vi pratade om tidigare i programmet. Första gången, för han var den som höll de där kurserna. Så det gick jag kurser där 2 somrar i rad. Och när jag hade gjort första kursen så åkte jag hem. Så fick jag ju hålla kurser i dansklubben Donne Ferrum. Och sen det var 94-95. 96 kom jag tillbaka till Micke Brobäcks läger. Fast då var jag där som instruktör och hjälpte till att undervisa nya lärare då. Nya danslärare. Men privat sen, som nu då, när du reser land och rike runt? Ja, alltså jag har ju ett liv som sagt som småbarnsfar, gift, egenföretagare tillsammans med min fru, och vi har ganska mycket och har inte så mycket tid över, så att jag skapar och anordnar inga egna evenemang, utan det är mer än när någon... Men hur kommer de på att jag måste ringa Stefan, han ska hålla en träning för x antal personer? Jag vet, jag tror nog i så fall att det kan bero av att antingen så är det någon som väl antar jag har sett mig dansa ute socialt, eller också så är det någon som har sett mig och Fia dansa tillsammans ute på tävlingsgolv och tycker att det där verkar lite roligt. Undrar om vi kan få ta del av det. Det är gött sväng, ingen puls. Den ska vi ha. nej men alltså, jag vet, jag antar att det är så. Ja. Och sen så finns det väl de som har gått kurser kanske tidigare för mig eller vill ta del av det jag har att bidra med på något sätt, eller hört, eller jag vet inte. Nej. Sen är det ju lite olika hur man är när man håller kurs. Du pratar ganska mycket när du håller kurs. Och bara här också tydligen. Nej, absolut. Det här är ju liksom meningen. Men på en danskurs kan det vara ganska olika. Om fokus är på så mycket liksom tid på golvet som möjligt. Ja. Eller om fokus är på att man ska förstå. Ja. Och där känns som ditt fokus är mer att man ska förstå. Är det så? Ja, det är det nog. Och så har det nog alltid varit. Det finns ett minne ifrån Donne Ferrum-tiden när jag åkte därifrån faktiskt. Bara en kort avstickare var det, men jag fick en sån här fickplunta och hälla något gott att dricka i, ni vet, som man sa, som var en gravyr på. Det stod punkt 8, glöm inte punkt 8, som jag fick av kursdeltagarna som avskedspresent när jag flyttade från Göteborg till Malmö.
Och då undrar man vad punkt 8 är. Men i Donner Färm så hade vi en lista. En massa punkter som alla instruktörer hade. Som typ såna här grejer. Spela taktfast musik. Var förberedd. Och på punkt 8 står det. Prata kort och koncist. Så. Och då fick jag den med mig. Så att jag har väl alltid varit sån att jag har pratat mycket. Men ja. Jag tycker väl att man kan göra massa med fysiska övningar och visa massa konstiga turer. Men det betyder ingenting, tror jag, om det inte är så att man förstår syftet med den eller att man förstår orsak och verkan. Så att jag lägger väl ganska mycket energi på att försöka och vara tydlig och få deltagarna att förstå vad jag menar. Och sen om det går fram eller inte, det får du väl fråga kursledarna. Om det går fram eller inte vet jag inte, men det är en av sakerna som vi uppskattar med dina kurser. Ja, men då och skulle vi inte förstå så frågar vi. Ja. Och där brukar du också göra så att du tar upp frågan, om du tycker att någon frågar en bra fråga så tar du upp den inför alla sen. Ja. Det är också jättebra tycker jag, det uppskattas. Ja. För det är ju oftast folk som går och funderar eller så pratar de, ja men det är där eller det och så kan man inte med och fråga. Nej, man är rädd för att vara i mitten eller bli uppdrag. Och där. Ja. Jag tror att alltså, som instruktör så vet man ju, alltså, om man ser eller upplever ett problem någonstans ute i dansringen så behöver man inte titta på särskilt många ställen för att förstå att är det problem där så finns det problemet säkerligen på andra ställen. Precis som du sa, Maria, att om någon har en fråga så är det säkert någon annan som undrar ungefär samma sak. Så att det är klart att då ska ju det lyftas. Mm. Och jag tror också innerligt och uppriktigt att om kursdeltagarna inte förstår så beror det av mig att jag inte har varit tillräckligt tydlig, och då måste jag försöka hitta ett annat sätt att nå fram till dem så att de förstår vad jag menar. Ja, det är en viktig del i det hela, så att säga, att vara tydlig och få tillbaka en feedback där man ser att okej, nu gick det fram. Bra, skönt. Nu kan vi gå vidare. Jobba vidare. Sen är det ju inte bara dans du håller på med i det här evenemanget. Berätta. Ja. Nej, men alltså, jag har ju en hobby. Förutom dans. Ja, just det. Ja, förutom dans så har jag en annan hobby. Som innebär att jag sjunger ibland. Så jag sjunger i ett storband. I Linköping. Ett fullskaligt storband. Vad innebär fullskaligt storband? Det är fullsättning. Det är en trumpetsektion på 4 trumpeter. Det är 4 tromboner. Det är 5 saxofoner. Det är gitarr, bas, piano och ja, komp, full komp. Så säga. Så det glittrade Maria. Så har du spelat trumpet, va? Nej, vad kul, vad roligt. Jag har faktiskt till och med varit i Österrike och spelat. Och jag har fortfarande inte hört när hon spelar. Så att, nej, men du vad är detta? Alltså, nej, jag vet inte, det är hopplöst. Trumpetkunskaper är sånt som är liksom... Det måste vara just nu. Ja, annars måste fortsätt. Man öva upp det där igen. Man tappar det skitmycket. Tappar på några år. Några år sen är det. Jag förstår. Jag tycker att det är fantastiskt roligt. Därför att det är en musik som jag tycker är skön. Alltså jag gillar det. Jag gillar Rat Pack med Dean Martin, Frank Sinatra, Sammy Davis Jr. Jag gillar Tony Bennett och så nyare modernare Michael Bublé. Alltså det är fantastiskt bra. Alltså. Och det är mycket sån musik du spelar på dina kurser? Ja, det åker med en hel del av sånt. Ja, det underbart. Ja. Och så halkar jag in på ett bananskal så här lite på ålderns höst att... Så ringde det här storbandet och frågade, vi har hört att du sjunger lite, kan inte du komma och sjunga med oss? Och så fick jag göra det. Och nu har jag varit med i storbandet i 2 år. Och vi kör inte jättemycket, men vi gör ungefär en spelning i månaden. Alltså 12 spelningar om året ungefär. Ibland är det konsertspelning, alltså för sittande publik. Och ibland är det spelning för dans och så. Ja, det är häftigt. Det är häftig musik. Och så... Det går ju inte att komma ifrån att det är en rätt bra egotripp när du står längst fram på scenen och har ett 17-mannaband bakom dig och så står du dressad i smoking där och så kör du gamla sådana klassiker, du vet. Ja, det är häftigt. Men hur länge har du sjungit då? Alltså, eller sjungit? Ja, alltså, jag har väl nynnat mer eller mindre alltså, ända sedan jag var liten. Sådär. Men för mig själv. Sen vet jag att jag har några...
några ögonblick som man kanske helst skulle vilja stoppa i formalin sådär. Men det har väl hänt att jag tillsammans med andra kursledarkollegor i Donu Ferrum på den tiden när vi hade kräftskivor och sådär, att man gick upp och körde något litet nummer sådär, mera på skoj. Annars, nej, annars så började jag sjunga alltså vid 40 års ålder, alltså så att någon annan hörde det. Och det har med min svägerska att göra, som har gjort det tidigare. Alltså länge. Hon hörde mig sjunga karaoke vid tillfälle och tyckte att det där kan ju du göra. Kan inte du hänga med mig och sjunga lite mera? Jag håller på med krogshower. Och då sa jag, det har jag inte provat, så det kan jag väl testa. Och sen så harkade jag in lite på den banan och varit ute och uppträtt och sjungit lite och underhållit på det sättet. Och så slutade jag med det för 9 år sedan kan man säga. Och sen så dök det här med storbandet upp. Och så gör jag det och så blir det lite kyrkokonserter, lite julkonserter och ja, lite andra evenemang sådär. När någon ringer och frågar. Så vill ni ha någon som sjunger på ett bröllop eller liknande så hör ni av er till Stefan. Ja, det händer att det blir bröllop ibland ja. Också. Ja, ja. Och det var nästan så att tonen på rösten gick ner att snäppar du prata om dans. Jag vet, om sång, nu, menar, ja, nu vet jag inte riktigt ja. Vad du pratar om. Ja, just det. Du står inte alls. Men det var ganska ja. Trevligt. Vi var ju på kurs för dig i Jönköping för ett bra tag sedan. Och där började ju Stefan sjunga också. Och det tog ju en stund innan folk som man dansar med. Jag märkte inte heller, utan Maria sa, det är Stefan som sjunger. Och det är jävligt bra. Ursäkta uttrycket. Vad snäll du är. Ja, men det är det. Och nej, vi ska få njuta mer ikväll. Ja, ja, det blir så för att av tradition på det här danseventet Sverige dansar här nere så har ju alla instruktörerna någon form av liten show sådär under danskvällarna. Och eftersom jag bor utanför Mjölby i Östergötland så känner jag att avståndet till Stockholm och de andra instruktörerna är för långt för att jag ska ha tid att åka upp och träna in koreografi och såna här saker. Så då sa jag det till Torgny och de andra att men om ni dansar så sjunger jag. Så, ja, så ikväll blir det ett nummer där jag står på scen och sjunger och där de andra dansar och gör det dansnumret. Vad blir för låt? Måste jag säga det nu? Det kommer att vara förbi när det händer. Ja, det kan jag göra. Det blir en Elvis-låt. Som heter Such a Night. Oh. Fast den blir i en tappning i ett arrangemang kan man säga av Michael Bublé. Ah. Så om ni googlar eller vad säger, kollar Spotify på Michael Bublé och Such a Night så kommer ni att hitta den låten med det arrangemanget som vi kommer att köra ikväll. Så blir det. Häftigt. Ja, jag hoppas det blir spännande. Det blir säkert väldigt roligt. Ja. Vi har bara varit på en annan kurs där kursledaren börjar sjunga och det är faktiskt för David Watson. Ja, han sjöng också under en annan kurs. Ja, fast det var han sjöng mest för sig själv. Ja, fast han sjöng hela tiden. Ja, det gjorde han. Och sjung och vissla och tralla hade sig jättetrevlig, jätteduktig, bra sångröst han också. Ja, okej. Och det var faktiskt, det kan ni lyssna på i avsnittet med Malin Watson, hur det kom till. Nej, alltså att jag började med det, det var faktiskt en kursdeltagare. Alltså en som var med på ett dansevent som vi körde. Som hade sett en konsert där jag sjöng. I något tillfälle. Och som sa, men gud kan inte du sjunga istället? Sådär. Och då tänkte jag att, ja men varför inte? Det kan man väl bjussa på då. Så då till sista dansen där så tog jag mikrofon och så körde jag på musik och sjöng till det då. Och då tyckte folk att det var lite roligt, lite oväntat. Och sen blev det nästan lite av en grej så där. Så när jag håller kurser så är det många som säger, du sjunger väl sista dansen nu va? Så då har det blivit lite så. Inte här på detta lägret dock. Nej. Vilken miss. Det var ju därför vi åkte hit. Ja, men vi får kolla på shownumret. Ja, det vill vi absolut göra. Ja. Ha? Sen har vi ju våran standardfråga. Som alla gäster så får du svara på den. Alltså, vad är danspassion för dig? Och jag borde ju verkligen ha förberett mig för den här frågan. Det tycker jag. Attans också. Eller också borde den komma helt naturligt. Ja, och egentligen någonstans så tror jag nog att jag har funderat lite på den. Om jag skulle få den frågan, vad skulle svaret bli? Danspassion är för mig när jag hittar en
fysisk kommunikation med min danspartner som gör att vi rör oss absolut, vad ska man säga, effortless, alltså löst och fint och mjukt och skönt till musiken. Det spelar ingen roll egentligen vilken musik det är, vilken musikstil, vilken karaktär, om det är bugg eller foxtrot eller någonting annat. Det är känslan av att röra sig med, på ett skönt sätt tillsammans i musiken. Och man får, att man får känslan av att vi rör oss tillsammans i musiken. Jag tror det är det. Ja, men det måste nog vara så. Och sen får jag nog säga, jag får nog säga två delar också, därför att jag tycker att det är fantastiskt roligt att undervisa. Jag får nog säga att det är en passion det också, för att när man går in och möter en grupp och sätter på musiken och får möta deltagarna och känna att man får en respons och ett engagemang från deltagarna, så är det underbart roligt alltså. Alltså jag njuter ju varje sekund och jag tycker det är fantastiskt. Så ja, där, ja, två delar svar då. Så får det bli. Ja, det behöver ju inte vara ett. Nej, kanske inte. Nej då. Nej. Det tror jag inte vi har haft förut, någon just angående undervisningen. Nej, men det är roligt att höra, tycker jag, att ja, man kan njuta av det också. Ja, jag tror att det handlar egentligen om, alltså inte som, alltså jag tror att när man får kontakten med kursdeltagarna och vi får en connection och de lyssnar och jag pratar och jag ser och jag lyssnar på deras sätt att agera och att vi hittar ett sätt att liksom tillsammans jobba oss framåt och få en utveckling. Och att när kursdeltagarna går hem och tycker att dels, nu har jag lärt mig massa saker idag, men framförallt när de har en känsla av att vad synd att det redan är slut. Alltså då... Då är det rätt. Ja, då måste det vara rätt. Ja. För då tycker jag också vad synd att det redan är slut. När man hittar den. Ja, det är härligt. Vi måste ju en sista fråga här också då, angående danspassion. Ja. Din fru, mm, har du träffat henne inom dansen också? Ja, det har jag. Min fru Sofia som är... hon är ju fantastiskt dansant och duktig. Jag träffade henne på en dans i Tranås. Det ligger på gränsen mellan Östergötland och Småland. Parkhallen i Tranås. Arvingarna spelar. Vårat gamla husband i Donner Färrum på den tiden när vi gav, som du kommer ihåg. Jajamän. Ja. De spelar där. Jag åkte dit och dansade. Träffade, såg min fru dansa över golvet och tänkte att henne måste jag bjuda upp. Bara för att jag såg henne. Så dansade vi, hade jättekul. Och sen bjöd hon upp med sista dansen. Och så dansade vi sista dansen och sen så var det kört. Så nu, ja, så vi gifte oss sedan ett antal år tillbaka och vi har två barn som är 7 och 13. Och så tävlar vi ihop ibland. Det är också danspassion. Mm. Danspassionen håller i sig. Ja, ja, på tävlingsgolvet får man säga då att vi har danspassion då. Ja, jag måste, ja, eller ja, hemma, ja, kanske. Det, nej, så nej, dans, nej, tyvärr inte. Vi dansar ju aldrig hemma. Så att, alltså vi dansar ju aldrig, tyvärr. Ja, ja. Ja. Det kan ändra sig när barnen blir större. Ja, men jag hoppas det. Det finns, alltså, både jag och min fru Fia har ju verkligen en önskan om att kunna dansa mera. Och vilja engagera oss mer i dansen och kunna träna för att bli bra på det här, så som vi tänker. Och det gör vi säkert, får vi säkert möjlighet och tillfälle att göra när barnen blir lite större och vi får lite mer tid och sådär. När huset en klubb tävlar ni för? Vi dansar för numera heter det Linköping Dancing Team, alltså gamla Linde Dancing Team i Linköping. Och där har vi varit i flera år. Vi är aldrig där. Alltså, okay. Men ni måste vara medlemmar för att få tävla. Så är det, och de som driver den föreningen, Thomas och Karina Nillefalk, har ju genom åren egentligen varit fantastiska och stöttande och förstående och hjälpt oss att hitta rätt och komma i ordning på tävlingar och sånt där. Och förr, innan vi hade barn, så var vi ju där och dansade och tränade med dem. Men de driver sin förening med själ och hjärta och de har varit jättestöttande mot oss också. Så all tack till dem för att vi får vara där ändå, trots allt. Sen har du ett begrepp på dina kurser som du använder mycket. Och det är att vi måste ha flyt på vår dans. Flyt över golvet. Kan du berätta, Babben? Ja. Det har jag inte tänkt på själv. Ja, men du säger att det ska vara flyt över golvet och det är oavsett vad det är för typ av dans. Ja, alltså det jag skulle vilja eftersträva är nog att ha ett flyt
ett flyt i dansen och i paret, alltså där rörelsen fortgår och fortlöper utan att den bromsas upp och stannas hela tiden. Och jag tror att det flytet, det kan vara med en lång förflyttning över golvet, men det kan också vara med en kort förflyttning eller till och med på stället. Det viktiga är, känner jag, att det är mjukt. Va? Att tjejen inte känner att ja, nu kommer jag ut efter en rotation och där tog det stopp och så måste jag tillbaka åt andra hållet. Alltså det ska vara en skön känsla. Det fanns tidigare, vet jag i alla fall, i reglementet för alltså tävlingsbuggen då, så fanns det någonstans att det skulle inte finnas några omotiverade stopp i dansen, omotiverade inbromsningar. Jag vet inte formuleringen exakt, utan det var viktigt att det skulle vara ett flyt i dansen. Och jag kan väl tycka kanske i mångt och mycket att det där flytet och en rörelseenergi som man låter fortlöpa istället för att man hela tiden bromsar upp den, att det har försvunnit ifrån buggen idag. Buggen har utvecklats jättemycket under de senaste 20 åren. Men jag kan tycka också att allt som var med den gamla buggen så säga, inte var dåligt. Utan jag tycker att man skulle tagit med sig lite mer kanske av det som var förr också. Samtidigt som man lyfter på nya saker att utveckla. Och en del av utvecklingen har blivit att det är mycket omotiverade stopp. Och då tappar man flytet i rörelsen. Enligt min uppfattning. Står tillägg. Ja, att den har utvecklats mycket sen jag dansade sist. Det ska gudarna veta. Inte sen du dansade sist. Nej, inte sen alltså sist. För det är bara något par timmar. Ja. Det händer mycket nu. Ja, det går fort i utvecklingen när det gäller dans. Ja, visst. Ja. Ja, nej, det har varit supertrevligt att sitta här och köta med dig. Och vi skulle egentligen haft igång mikrofonen innan. För vi satt en timme innan och pratade också. Vi kan ta en timme senare tillfället. Ja, det kan vi absolut göra. Men nu får du nog gå hem till din fru och äta lite mat. Nu blir det kvällsmat och sen blir det lite fix och tricks och förberedelser för kvällens show. Det ska bli, bli jätteroligt. Och så blir det dans. Ja, det hoppas jag verkligen. Idag blir det highlights. Kul. Ja. Tack så hemskt mycket för att du kommer vara med i Danspassion. Och vi ses på dansgolvet sen, Stefan. Det gör vi absolut. Och tack själva för att jag fick vara med. Och så ha en fortsatt trevlig vistelse här i Västervik. Tack detsamma. Ha det gott. Och tack för att ni lyssnade på dagens avsnitt av Danspassion. Hej, hej! Hej då! Hej då!